Kom igen. Bra, kom igen. Hoppas jag slipper svar. Kom igen då. Och så håller du nu, håll där uppe. Håll, håll så länge du orkar. Bandas hela tiden. Hallå? Bra. Kom igen. Bra, kom igen då. Bra, Amanda. Kom igen. Bra. Ja, gott. Jag kan hålla, men sen kan jag fan... Jag fattar inte heller, tjena. Hallå, du är till blåt, eller? Ja. Jag är bara jag som har taggat på bilden och fickan. Har ni mobbat haft en nytt? Nej, jag sitter med en annan person än han som gjort. Det är inte vad jag ska göra nästa gång. Jaha, det är ju inte här jag har skrivit. Det här var otroligt. Började skaffa mig. Sina kära magövningar som jag har påstått över. Ja, vi kör den nu. Ska jag ta musik till den? Vanlig övning. Ja, pris! Vad är det där kommer se ut? Garage. Knäret här på. Ja, får ingen luft. Ja, precis. Åh, den lilla runken. Hänger du bra? Vad sa du? Får du lägga bilderna i mattan, tror du? Nej, det är så CP nu, för jag trodde att de hade så, men... Kom igen nu! Kom igen, Matte! Kämpa! Kom igen nu! Du kan! One competition! Var det så du får det med hela, va? Ja! Ja, egentligen. Här, ja! Och använd mer armbågen där! Flytta mer armbågen där! Sådär, bra! Nu tryck det till sista biten bara. Måste med en kuppa ner vägen. Det blir, testar jag. Det blir toppbiten nu då. Då går man ut på fingrarna. Följ med hela kroppen. Så att du ser. Nu ska jag. Det går ut på fingrarna. Du sjunker runt. För kroppen, du sjunker. Nu ska jag vara skickat då. Ja. Till mejlen. Vill du titta på sidan en gång? Ja. Gör det, för att det blir... Håll i här så ska du få... Eller håll i. Eller lägga fingrarna. Inte ta nu. Eller för du försöker förklara, det är det att när du börjar toppa, när andra håller emot, så går du bara ifrån med kroppen. Ja, ja. Istället för att verka med kroppen. Så att du vet när jag går iväg, nu är det Jossa, så går man. Det går så långt. Ja. Att du går före med kroppen. Du går iväg så blir det mycket så här bryt. Ja. Jag tänker väl att jag ska ta en båt. Skjuta kroppen lite mer.
Alltså, slå som mig då. Slå som mig? Ja, tack. Det är bra att det var min. Det ser in där. Så. Så. Det ser in så. Testa det igen. Bra. Ja, följ med armbågen. Ja. Bra. Bra. Jag sätter på dig. Jäkla tummar alltså. Följ med armbågen där. Snyggt. Fan vad det är bra, vi känns som en liten pinga alltså. Bra. Skitsnyggt. Bra. Testa det. Vem är rak hand igen? Det är så. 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 Det står det bra grund liksom så innan så börjar jag köra liksom. Ja, det är jävla bra att vara en gång då liksom. Ja, rakt. Ja. Liksom, vi har man köpt under allt. Testa det igen, ställ här. Ja, liksom det som de gör. Nu ser jag det. Så. Så. Vi kan ju köra den här riktigt och fokusera på en som tvåa liksom. Ja. Det är den du får när du gör det. Det är den du får när du gör det.